3 dagar senare störtade Nahum tidigt på morgonen in i Emmys kök, och eftersom mannen var borta stammade han fram sin ohyggliga berättelse inför fru Pears, som lyssnade förstenad av skräck. Den här gången var det lille Merwin, han var försvunnen. Sent på kvällen hade han gått ut med en lykta och en spann, och han hade aldrig återkommit. Han hade alltmer närmat sig ett sammanbrott under de sista dagarna, och han visste knappt vad han gjorde. Skrek av skräck för allt. Den kvällen hade hörts ett skräckslaget skrik från gårdsplanen, men pojken var försvunnen innan fadern hann ut. Det syntes inte något ljussken från lyktan som han hade tagit med sig, och det fanns inte ett spår av barnet. Nahum trodde att lyktan och spannen hade försvunnit, men när han i gryningen släpade sig hem efter att ha letat i skogarna och på fältet hela natten, fann han något mycket egendomligt in till brunnen. Där låg ett hopknycklat, delvis nersmält stycke järn som utan tvekan hade varit lyktan. Och bredvid det låg ett böjt handtag och ett hopfridigt järnband som kunde ha varit spannen. Det var allt. Och Nahum, han visste inte vad han skulle tro. Fru Pears fattade inte. Och när Emmy kom hem och hörde berättelsen så kunde han ju inte gissa vad som hade hänt. Merwin hade försvunnit. Och det tjänade ingenting till att berätta det för folket i trakten, som numera sorgfälligt undvek familjen Garner. Under mer än 2 veckor såg Emmy inte Nahum igen. Men därefter blev han så orolig att han övervann sin skräck och for ut till gården. Han stod där och tittade. Det steg inte upp någon rök ur den stora skorstenen. Och för en stund fruktade besökande värsta. Gården hade en så förfärlig ut. Grått, förvittrat gräs på marken. Vildvinet föll i sköra stycken från de gamla väggarna och gavlarna. Och väldiga nakna träd klöste mot den grå novemberhimlen med en utstuderad ondska som Emmy ansåg måste bero på att grenarna ändrat ställning en aning. Men nej, om han levde trots allt, han var svag. Han låg på en bänk i det låga köket, men han var vid fullt medvetande och i stånd att ge enkla order till Tsenas. Rummet var ohyggligt kallt, och när Emmy rös synbart ropade värden hest till Tsenas: hämta mer ved! Och det behövdes verkligen ved, för den väldiga eldstaden var oeldad, tom. Och ett sotmoln virvlade runt i den iskalla luftströmmen som stormade ner genom skorstenen. Efter en stund frågade Nahum om veden fick Emmy att känna sig bättre. Och Emmy förstod vad som hade hänt. Det starkaste repet hade till slut brustit. Och den olyckliga bonden kunde inte såras av nya sorger. Emmy frågade försiktigt ut Nahum, men han kunde inte få något klart besked om den försvunne Merwin. I brunnen! Han bor nere i brunnen! Det var allt som den omtöcknade fadern sa. Sen kom besökaren plötsligt att tänka på hustrun och han bytte ämne. Nabby, sa Nahum förvånad. Men hon är ju här! Då förstod Emmy att han måste söka själv, så han lämnade den ofarlige babblande mannen på bänken, tog ner nycklarna från spiken vid dörren, gick upp för den knakande trappan till vinden. Luften där uppe var instängd, osund. Han hörde inte någonting från något håll. Bara en av de 4 dörrarna där uppe var låst. Och han försökte låsa upp den med olika nycklar på den knippa han hade tagit med sig. Den 3:e nyckeln passade i låset, och efter en del fumlande slog Emmy upp den låga vita dörren.
Det var ganska mörkt där inne, för fönstret var litet och till hälften förspikat med grova plankor. Emmy kunde inte se någonting på golvet. Stanken, outhärdlig. Han måste gå in i ett annat rum och fylla lungorna med frisk luft innan han kunde gå in. Och när han steg in, då upptäckte han någonting mörkt i ett hörn. Och när han granskade närmare, han skrek rätt ut i luften. Mens han skrek tyckte han sig för ett ögonblick se hur ett moln passerade förbi fönstret. Och sekunden därefter kände han hur något som liknade en vämjelig dunst strök förbi honom. Egendomliga färger dansade för hans ögon. Men som det nu var så tänkte han bara på den skändliga oformlighet som fanns framför honom. Och som allt för uppenbart hade fått dela unge Thaddeus och kreaturens ohyggliga öde. Men det mest fasansfulla var att det mycket långsamt och märkbart rörde sig medan det föll sönder. Emmy vill aldrig berätta mer om det. Men föremålet i hörnet återvände inte som något rörligt i hans berättelse. För det finns saker som inte kan nämnas. Och det som görs av barmhärtighet döms ibland grymt av lagen. Jag antog att inget levande lämnades i vindsrummet. Och att det här att lämna något som kunde röra sig och leva där skulle ha varit något så monstruöst omänskligt att det skulle ha dömt varje tänkande varelse till evig pina. Vem som helst utom en trygg bonde skulle ha svimmat eller blivit vansinnig. Men Emmy gick vid fullt medvetande genom den låga dörröppningen, låste dörren om den där förbannade hemligheten bakom sig. Så nu återstod bara Nahum. Han måste matas, skötas, föras till en plats där han kunde få vård. Medan Emmy gick ner för den mörka trappan, då hörde han en duns under sig. Han tyckte sig också höra ett rop som plötsligt klipptes av. Och han drog sig nervöst i minnes det klibbiga töcken som hade liksom svävat förbi honom i det förfärliga vindsrummet. Vilket väsende hade hans rop ankomst väckt upp. Han hölls tillbaka av en obestämd skräck medan han hörde fler ljud nerifrån. Något tungt släpades över golvet. Därefter hördes ett motbjudande kladdigt ljud. Ett slags ondskefullt och orent sugande. Hans associationsförmåga hade stigit upp till feberaktiga höjder och han tänkte bävande på det han hade sett där uppe. God Gud, vilken mardrömsvärld hade han hamnat i. Han vågade varken röra sig framåt eller bakåt utan stod därande i den mörka instängda trappan. Varje liten detalj i scenen brände sig fast i hans minne. Sen hördes ett skräckslaget gnäggande från Emmys häst utanför huset följt av ett hovklapper som tydde på att hästen rusat bort. Ögonblicket därefter hade häst och vagn försvunnit bortom hörhåll, lämnande den skrämde mannen i trappan och försöka gissa vad som hade drivit bort dem. Men det var inte allt. Det hade hörts ett annat ljud där ute. Ett slags plaskande ljud, vatten. Det måste ha varit brunnen. Han hade ju lämnat Hero obunden i närheten och ett vagnshjul måste ha stött emot brunnskanten och rivit ner en sten. Och nu hördes tydligt ett svagt skrapande från golvet på nedervåningen. Emmy grep hårdare om den tunga käppen som han av någon orsak hade hämtat på vinden. Han samlade sig långsamt, gick sig ner och in i köket. Han avslutade inte vandringen och eftersom den han sökte inte längre var där. Det hade krupit mot honom och det var fortfarande vid liv. Emmy kunde inte avgöra om det hade krupit
eller släpats bort av någon yttre kraft. Men döden hade vidrört det. Och allt det här hade hänt under den sista halvtimmen. Men sönderfallet, gråfärgningen, förruttnelsen var redan långt framskriden. Kroppen, grå, förruttnad, skör, små bitar flagnade av hans mäns kropp. Ami kunde inte förmå sig till att vidröra det, utan han såg på det som en gång hade varit ett ansikte. Hans mäns ansikte. Vad var det? Naum, vad var det? Viskade han. Och de svullna, kluvna läpparna lyckades nätt och jämnt väsa fram ett sista svar. Inget! Inget! Färgen! Den bränner! Kall och våt, men den bränner, den levde i brunn, jag har sett. Ett slags rök, precis som blommorna förra våren. Brunnen lyste om natten, färdes mögen kännas, allting levde. Skög livet ur allting i den där stenen. Det måste ha varit i stenen. Förgiftade allting. Vet inte vad den vill. Det där runda. Som de från universitetet där tog fram ur stenen. De slog sönder när det hade samma färg. Precis samma som blommorna, grönsakerna. Måste ha funnits fler frön. De växte. Jag såg den för första gången den här veckan. Måste ha blivit stark. Av stenas. Han var en stor pojke full av liv. Det kramar ur ens hjärna. Sen tar den en, bränner upp in i brunnsvatten. Du hade rätt dåligt vatten. Senas! Han kom aldrig tillbaka från brunnen. Kan inte komma därifrån. Det drar en till sig. Man vet att någonting kommer, men man vet inte vad det är. Jag har sett en gång sedan tunneln, sen var det när jag kan inte tänka mig. Vem? Vad? Den tar henne också, men det är försiktiga, bara en färg. Färg! Ibland på kvällarna får hon den där färgen i ansiktet. Bränner, suger, den kommer från ett ställe där det inte är som det här. Amy! Den kommer att göra något mer. Suga ut livet. Det var allt. Det som hade talat kunde inte tala mer eftersom det hade fallit sönder helt. Ami bredde ut en röd rutig bordduk över det som återstod och han själv vacklade ut genom bakdörren mot åkrarna. Och när han kom hem, Ami, hade hästen, kärran, kommit fram före honom, skrämt upp hans fru ordentligt. Han lugnade henne utan att ge några förklaringar, reste omedelbart in till Akam, där han meddelade myndigheterna att familjen Garden inte längre levde. Han gick naturligtvis inte in på detaljer, han talade bara om att Naum och Nevi hade dött. Man kände redan till att Färdevs hade avlidit. Han nämnde att orsaken tycktes vara samma egendomliga sjukdom som hade dödat kreaturen. Han sa också att Mervyn och Senas hade försvunnit. Han förhördes länge på polisstationen och till slut övertalades Ami att ta med sig tre poliskonstaplar ut i gardens gård tillsammans med likbesiktningsmannen, rättsläkaren och den veterinär som hade behandlat de sjuka djuren. Han gjorde det naturligtvis men ytterst motvilligt, för kvällen närmade sig och han ville inte vara på den här förbannade platsen när natten kom. Men det gav ju en viss trygghet att ha så många människor med sig. Så de här sex männen körde ut i en vagn efter Amis kära och kom fram till det här besmittade huset vid fyra tiden. Trots att poliserna var vana vid obehagligheter så förblev ingen oberörd vid anblicken av vad de fann på vinden och under den rutiga duken på bottenvåningen.
den grå ödsliga bondgården var skrämmande i sig, men de två sönderfallna tingen var en ohygglig syn. Ingen förmådde se på dem, och till och med rättsläkaren medgav att det återstod inte mycket att undersöka. Man kunde ju analysera resterna. Och då visade sig att något egendomligt senare hände i universitetets laboratorium, dit två provrör sändes. I spektroskopet uppvisade bägge proven ett okänt spektrum i vilka många av de förbryllande linjerna var identiska med de som föregående år hade återfunnits i provet från meteoren. Ami skulle ju inte ha sagt någonting om brunnen om han trott att de skulle undersöka den genast. Förskymningen föll och han var ivrig att få komma därifrån. Men han kunde ju inte avhålla sig från att kasta nervösa blickar bort mot brunnen. Och när en detektiv frågade honom medgav han att Neum hade varit rädd för något som fanns där nere. Så rädd att han inte ens vågade söka efter Merwin och senast där. Och efter det här återstod bara att omedelbart tömma undersöka brunnen. Och Ami måste därande vänta, men spann efter spann av stinkande vatten hissades upp, östes ut på den dyvåta marken. Männen rynkade äcklade på näsan och mot slutet klämde de ihop näsborrarna för att slippa ifrån det djävulska stanken de rörde upp. Arbetet tog inte så lång tid som de hade fruktat eftersom vattenståndet var egendomligt lågt. Ja, det är ju onödigt att beskriva exakt vad som fanns. Där fanns både Merwin och Charles. De fanns delvis i alla fall, men det var bara skelettdelar. Och gyttjan, slammet i brunnens botten. Det var egendomligt poröst, bubblande. Skymningen hade nu fallit och man tog ut lyktor från huset. När det var uppenbart att man inte skulle hitta mer i brunnen gick alla in och konfererade i det urgamla vardagsrummet. Och det var likbesiktningsmannen som satt vid fönstret som först såg skenet från brunnen. Natten hade nu sänkt sig över trakten och all den motbjudande marken tycktes vara svagt upplyst av något annat än de svaga månstrålarna. Men det här skenet var något mer definitivt, något mer distinkt och tycktes strömma upp ur det dunkla hålet som det dämpade skenet från en strålkastare, och det hade en mycket egendomlig färg. Och när alla männen trängde sig fram till fönstret, då ryckte Ami häftigt till. För det här egendomliga, spöklika skenet hade en färg som han kände igen. Han hade sett färgen förut. Och han vågade inte tänka på vad det kunde innebära. Han hade sett den i den vidriga lilla kulan i meteoriten för två somrar sedan. Han hade sett den i den vansinniga växtligheten i våras. Och han hade tyckt sig se den för ett ögonblick. Samma morgon framför det lilla förspikade vindsfönstret i det lilla hemska rummet där namnlösa ting hade hänt. Det hade blixtat framför en sekund och en klibbig, äcklig dunst hade strukit förbi honom. Och sen hade ju stackars Neum angripits av något med den färgen. Han hade sagt det mot slutet att, hur sa han, att det var likt kulan och växterna, och därefter hade skenandet plasket i brunnen kommit, och nu andades brunnen ut en blek, försåtlig ljusstråle av samma djävulska färg i natten. Männen, de hejdade sig, tveksamt, medan skenet från brunnen tilltog i styrka och de bundna hästarna skrapade, gnäggade, allt mer hysteriskt.
Plötsligt flämtade en av detektiverna vid fönstret till. De andra tittade på honom och så följde de hans blick uppåt. Och nu kunde inte längre någon betvivla de rykten som spritts i trakten. Och det är på grund av det som samtliga i rummet viskande enades om, som man aldrig i Akum talar om, den förfärliga tiden. För man måste ju utgå ifrån att det inte var någon vind alls så dags på kvällen. Det började blåsa lite senare, men nu, det var totalt vindstilla. Till och med de grå sjukliga topparna på den tynande åkersenapen och fransarna på vagnens tak var orörliga. Och ändå rörde sig mitt i denna spända, onaturliga stillhet de högsta nakna grenarna på samtliga träd på gården. De sprätte sjukligt, spasmodiskt, klöste vansinnigt mot de månbelysta molnen, skrapade mack löst den förgiftade luften, som om de genom osynliga länkar hade förbundits med de underjordiska fasor som vred sig i plågor under de svarta rötterna. Alla stod stilla. Ingen andades på flera sekunder. Sen gled ett mörkare moln över månen. För en sekund suddades de klösande grenarnas silhuetter bort. Veterinären, han skakade. Han gick bort till dörren för att spärra den med den extra tunga låsbjälken. Och Emmy, han darrade inte mindre. Han måste dra i folk och peka när han inte kunde behärska sin röst, och han ville fästa deras uppmärksamhet på trädens tilltagande ljusstyrka. Hästarnas gnäggande, stampande hade blivit förfärande, men ingen inne i det gamla huset skulle ha kunnat lockas ut, inte ens av all jordens skatter. Och så hördes ett våldsamt oväsen från vägen. Och när Emmy skruvade ner lyktan där inne för att man skulle kunna se ut bättre, upptäcktes det att de grå parhästarna hade knäckt de ungträd de var tjurade vid och sprungit bort med vagnen. Det blev en chock. Och chocken lossade flera tungor och man utbytte generande viskningar. Det här, det sprider sig till allt organiskt här, sa rättsläkaren. Ingen svarade. Men mannen som hade klättrat ner i brunnen sa att hans stör berört någonting onämnbart. Och det var förfärligt, sa han. Det fanns nämligen ingen botten alls, förstår ni? Det var bara slam, bubblor och så känslan hela tiden att någonting lurade där nere. Det kom från den där stenen. Det väckte där nere. Och det tog allt som levde. Det åt upp dem. Kropp, själ. Tänk efter. Thaddeus, Merwin, Tsenas, Nebby, Nahum, han var sist. Alla de drack ju av det där vattnet. Det växte sig starkt på dem. Och det kommer utifrån. Det där som inte är som här. I det här ögonblicket flammade den färgskimrande ljusspelaren plötsligt upp och började anta fantastiska former som varje åskådare efteråt beskrev på sitt sätt. Och den stackars hästen Hero, han utstötte ett ljud som ingen vare sig förr eller senare hört från en häst.
Alla i det låga rummet i höll för öronen och Emmy vände sig skräckslagen, äcklat bort från fönstret. När han såg ut igen så hade djuret sjunkit samman mellan kärrans knäckta skaklar. Det var det sista de såg av hästen innan de begravde honom följande dag. Nu hade man emellertid inte tid att sörja, för i nästan samma ögonblick pekade en detektiv tyst på något ohyggligt inne i rummet. Och när lyktan var släckt såg man tydligt att ett svagt ljussken uppfyllde rummet. Det glödde från golvet, från de breda golvtiljorna, från trasmattan, och det skimrade upp över fönsterbågarna. Det löpte upp och ner längs hörnbjälkarna, pulserade över hyllorna, spiselkransen, klibbade fast vid dörrarmöbler, och det blev kraftigare för varje minut. Och till slut stod det klart att allt levande måste lämna det här huset. Emmy visade dem bakdörren, stigen bort genom åkrarna mot betesmarkerna. Ja, allesammans snubblade framåt som i en dröm, och de vågade inte se sig om förrän de hade hunnit långt bort från huset. Och när de åter vände sig mot dalen, mot familjen Gardens gård, då såg de en förfärande syn. Hela gården flammade med ett ohyggligt, ojordiskt sken. Träd, byggnader, till och med gräslövverk. Alltså det som inte hade förvandlats till gråsbröd, dödssjuk materia. Alla grenar sträcktes upp mot himlen med skräckinjagande eldtungor längst ut på spetsarna, och flammande renilar av samma ojordiska eld kröp ut efter takåsarna på huvudbyggnaden, ladan, uthuset. Och över allt det här höjde sig den flammande ljuspelaren, den ojordiska, odimensionella regnbågen som sköljde upp från det egendomliga giftet i brunnen. Och sen sköt den här förfärliga tinghästen utan förvarning rakt upp mot himlen, som en raket eller som en meteor. Och den efterlämnade ingen svans, och den försvann genom ett runt egendomligt jämnt hål i molnen innan någon av männen hunnit reagera. Ingen som såg den här synen kan någonsin glömma den. De här stackars sju männen, de var alltför överväldigade för att ens våga tänka sig någon förklaring, medan de trötta, chockade, förtvivlade släpade sig tillbaks till Arkham längs den norra vägen. Emmy Pierce, han var mer tagen än någon av de andra, och han bad, han tiggde att de kunde väl följa med honom in i hans kök istället för att fortsätta direkt till stan. Jag kan inte gå ensam, inte genom den sjukliga skogen. Nej, han hade upplevt någonting som besparades de andra, och han tyngdes därefter ständigt av den molande fruktan som han under de kommande åren inte ens vågade omnämna för någon annan. När de övriga männen på den stormpiskade kullen vände sig bort mot vägen hade Emmy för ett ögonblick, bara ett ögonblick, sett tillbaka mot den där öde, mörka dalen där hans olyckliga vän hade levat. Och från den här avlägsna förödda platsen hade han sett något som kraftlöst höjde sig för att sen sjunka tillbaka till den plats varifrån den väldiga formlösa massan hade störtat upp mot skyn. Det var bara en färg. Men det var inte
någon av jordens eller himlens färger. Och eftersom Emmy kände igen den färgen så förstod han att den sista resten fortfarande måste lura där nere i brunnen. Och han har sedan dess aldrig varit riktigt normal. Och han återvände aldrig till den där satansplatsen. Det är nu 44 år sedan skräcken anlände. Men han, Emmy Pers, har aldrig varit där. Och han kommer att bli glad när den nya reservoaren utplånar den. Det är klart jag själv. Jag kanske också kommer att bli letad. För jag vet inte, jag tyckte inte om solstrålarna sätt att skimra runt den övergivna brunnens öppning när jag passerar förbi. Och jag hoppas naturligtvis att vattnet alltid kommer att vara mycket djupt. Men inte ens då kommer jag att dricka det, aldrig dricka det. Ja, jag tror förresten inte att jag kommer att besöka Akham och dess omgivningar igen. Tänk, skvallret, det lantliga skvallret, det är väl underligt. Det skulle ju vara ännu mer egendomligt om stadsborna och de här professorerna, kemisterna från universitetet, visade så mycket intresse att de analyserade det där vattnet. Alltså vattnet i den övergivna brunnen. Eller det grå dammet som ingen vind tycks kunna blåsa bort. Det sägs att den här platsen inte är bra för själen. Många blev underliga under åren efter Nahums död. Och de förlorade alltid förmågan att ge sig av. Alla de som var viljestarka lämnade trakten. Och bara främlingar försökte bo i de gamla förfallna gårdarna. Och ingen av dem förmådde stanna kvar någon längre tid. Och ibland så undrar jag, vilken insikt deras ohyggliga, framviskade berättelser om förfärande magi kan ha gett dem. Den insikt som vi inte har. Ja, de säger ju att deras nattliga drömmar är fasansfulla i den här egendomliga trakten. Och redan anblicken av det här området borde vara nog för att ge näring åt en sjuklig fantasi. Ingen resande har undgått att uppfatta något egendomligt främmande i de här djupa ravinerna. Och konstnärer, de ryser när de avbildar de här djupa skogarna där mysterierna finns lika mycket i tingens inre som på dess yta. Ja, jag är själv mycket förundrad över den känsla som grep mig under en enslig promenad innan Emmy hade berättat sin historia. Och när skymningen kom, var egendomligt. Så önskade jag, naturligtvis vagt, att det skulle bli molnigt. För jag kände en egendomlig motvilja mot den öppna, gapande skyn framför mig. Fråga mig nu inte om min åsikt. Jag vet inte. Jag vet inte, det är allt sammans. Jag kunde ju bara fråga Emmy. För folk jag kan vill inte tala om den förfärliga tiden. Och alla de tre vetenskapsmännen, kemisterna som såg meteoriten och dess månfärgade kula, är döda. Men ni som lyssnar på det, ni kan vara övertygade om det finns fler klot. Och det råder ingen tvekan om att det här klotet finns kvar nere i brunnen. Bönderna här, de säger att förödelsen sprider sig med en tum om året. Så det kanske fortfarande pågår ett slags tillväxt. Ett slags förtäring. Men vilken demon som än håller på att kläckas där, så måste den fjättras för att inte sprida sig. Och bara Gud vet allt det här. Med materiella termer skulle man kunna kalla det som Emmy beskrev för en gas.
Men den här gasen löd ju inte under några av vårt universums lagar. Den kom inte från de världar och solar som strålar i våra teleskop och stjärnfotografier. Det var en färg bortom tid, bortom rum. En förfärande budbärare från oändlighetens trakter bortom det universum vi känner. Jag tror naturligtvis, inte nu, jag trodde inte då heller, att Emmy medvetet ljög för mig. Och jag tror inte att hans berättelse var ett utslag av det vansinne som stadsborna varnat mig för. För det var faktiskt något ohyggligt som kom tillsammans med meteoriten till de här kullarna och dalarna. Och något ohyggligt finns fortfarande kvar. Jag vet inte vad. Och jag kommer att välkomna vattnet. Och under tiden hoppas jag att ingenting kommer att hända här med. För han såg för mycket av tinget och det påverkar honom på ett försåtligt sätt. Varför? Har han aldrig flyttat härifrån? Varför? Jag kommer ihåg hans sista ord. Jag kan icke komma härifrån. Det drar en till sig. Man vet att någonting kommer hit. Och jag kan inte tänka mig honom som den grå, förvridna, spröda vämjelighet som allt oftare hemsöker mina drömmar.